Den svensktillverkade flygande tunnan var det första jetflygplanet i Europa med pilvingar. Det känns bra i luften. Det är lite disigt tyvärr, så en sån här silverfärgad maskin kanske försvinner. Det blir lite svårt för publiken att följa, va? Men för oss som flyger så är det behagligt. Här ser vi två flygande militära veteranhelikoptrar som ägs av Flygvapenmuseum och flygs och underhålls av föreningen Flygvapenmuseum Helicopter Lovers. Helikopter 5 användes sedan 80-talet av arméflyget för den grundläggande pilotutbildningen. Extra 260 härnäst. Ett flygplan konstruerat för konstflygtävlingar. Pilot Anders Trygg. Vi måste berätta för er om den här stora. Nu ska Per Cederqvist visa upp Mustangen i en härlig uppvisning. Vi bara njuter. Här svävar vi tystnad tillsammans med Johan Gustafsson, 20-åringen från Dala-Järna som blev världsmästare i konstflyg med segelflygplan 2010. Nu är det dags för det som många väntat på, nämligen JAS 39 Gripen från F7 Såtenäs med Anders Björk bakom spaken. Och det här är också hans sista uppvisningsflygning med JAS 39 Gripen. Thank you.
Och vi tackar Anders Björk för hans tid som fantastisk uppvisningspilot med JAS 39 Gripen. Och med detta så tackar vi från Jönköping Airport och flygkalaset för oss. På återseende!